slagare, bagare, kopparslagare. Snällt är det inte att slå en svagare. Alfabetet är en förnulig sak som börjar från början och slutar där bak. Det börjar med A och det slutar med U. Vad kommer där emellan? Vad kommer där emellan? Jo, här kommer agare, bagare, Bengtsson, Cecilia, Daniel och Ellen, Filip, Gabriel och alla de andra förstås. Nu måste vi fara. Slagare. Snällt är det inte att slå en svagare. Bagare, kopparslagare. Snällt är det inte att slå en svagare. Agan slog stopp. Bagan slog upp. Kopparslagaren slog sönder en kopp. Bagare, bagare, kopparslagare. Snällt är det inte att slå en svagare. Agan slog stopp, bagan slog upp. Kopparslagan slog sönder en kopp. Bagare, bagare, kopparslagare. Snällt är det inte att slå en svagare. Agan slog stopp. Bagan slog upp. Kopparslagan slog sönder en kopp. Sluta med
kommer där emellan? Vad kommer där emellan? Jo, här kommer agare, bagare, Bengtsson, Cecilia, Daniel och Ellen, Filip, Gabriel och alla de andra förstås. Nu måste vi fara. Bagare, bagare, kopparslagare. Snällt är det inte att slå en svagare. Alfabetet är en förnulig sak som börjar från början och slutar där bak. Det börjar med A och det... Slagare. Snällt är det inte att slå en svagare.